här ser ju lovande ut. Det blir nog en fin övergång till Spanien. Kanske 1,5 dygn, tänker vi. Om du får en fisk då? Ja, jag lämnar sput till dig då, tänkte jag. Tänk om det blir en gigantisk fisk. Ja. Ja, det var ju det som var hela planen, så jag kan inte backa ur nu. Eller hur? Här är kolla. Fina grejer. Ja, det är ju sen gammalt. Det blir aldrig någon fisk på Ariadne. Speciellt inte när Kjell kastar krok. Vi har inte sett några späckhuggare eller några delfiner. Däremot så har vi sett stora fiskar som hoppar. Så vi funderar, kan det vara tonfisk kanske? Vad gör du? Jag försöker få kontakt och ta reda på vad det ska bli av Sveriges framtid. Var den ändå högre upp? Va? Klättra upp i masten. Det blir en vacker kväll och natt med en magisk månuppgång. Tyvärr blir det bara några få timmars segling. Vi får stötta med motor i stort sett hela vägen. Så. Anita, gå och kissa. Kom nu då. Här. Du. Anita, kom här. Så. Kom. Kom. Så. Ja, detta är också en del av vår vardag varje segling. Vi försöker få Anita att kissa, men hon är så kräsen och hon håller sig alldeles för länge. Det här är fin segling för mig. Man kan röra sig och man kan läsa. Vi har bra vind några timmar och vi tuffar fram fint i vinden. Strax efter vi har pratat med hamnkaptenen inne i Santander och säger att vi kommer vara där vid 8-tiden blåser det upp riktigt rejält. Uppemot 17 meter i sekund. Vi tror att Ariadne inte har seglat i så här hård vind någon gång. Det blir tufft i 2 timmar innan vi når land. Vi tror att det är de omgivande bergen kring Santander som skapar de här vindarna. För det stämde inte att det skulle vara så här enligt väderprognosen. Och då får man ju betala för att man inte har surrat och roddat båten ordentligt för att segla så här tufft.
storstäda hela båten, tvätta och skura i 30 graders värme. Jo då, det går det med. Dagen efter storstädning bestämmer vi oss för att åka ut och lägga oss för ankar in till stadskärnan. Vi betraktar de mörka, vackra molnen. Men helt plötsligt, ja, då brakar det loss. Det åskar och det blixtrar och det blåser och regnar. Och sandstorm. Den här sanden måste ju komma från sandhögar här i hamnen. Vad händer här då? Det är varför vi inte vara det. Vad sa du? Väder kallas det. Jävla busväder. Bara från ingenstans. Väderprognosen stämmer inte, så vi fattar ingenting. Vi lägger oss för ankar, för enligt prognosen så skulle det funka fint. Men vinden mojnar inte, så det blir en jobbig kväll och natt. Båten rullar och rullar. Are we on 16? Hej, det var en dinge och tappade dingen så den åkte in till stranden, så jag skulle behöva hjälp att komma in till stranden. Ja, det är det två som ligger där borta? Ja, jag tror det. Okej, men då kommer vi bort med dingen och den har jättelökat. Toppen. Där låg vi i sittbrunnen och väntade på att vinden skulle mojna och märkte inte att dingen hade slitit sig. Vi har inte sett några svenskar eller skandinavier vart vi varit hela resan. Men just här ligger det 2 båtar från Norge och en båt från Sverige. Så vi fick ju anropa dem och de var schyssta och hjälpte oss. Verkar allt okej eller? Ja. Verkar allt okej? Strandgubben var inne som hade lyft upp med motorn och fast med den och grejer. Men jag fattar inte. Två månader tog det från den här sjön. Ja, vi är intvingade. Ja. Ja, vi är intvingade. Vi lämnar Santander och tar oss vidare. Det ska vara fina, bra vindar bakifrån så att vi tänker att vi kommer komma långt idag. Efter 10 timmars rullande och fel vindar ger vi upp. Var hamnar vi nu då? Ja, Järna heter det tror jag. En liten by mitt i ingenstans. De verkar ha festival här. Den här sidan är en klassisk dryck här. Vi lämnar denna gulliga fiskeby och ger oss iväg. Det är fina och bra vindar fast det rullar fortfarande. Men vindstyrkan ska öka ännu mer så vi väljer att gå in till en annan liten by.